Powermorgon, och vi välkomnar Helen in i studion. Hola, hola, chica banana. Du, det är dags för konka. Ja. Man får inget val mellan sanning och konka, utan det är bara konka. Det är dags för konka. Och dagens konka är... Är du redo? Ja, nej. Makt över din mobil. Ja, jag vet. Den var jobbig, Erik. Ja, jag vet. Den är jäkligt jobbig. Det här betyder alltså att vi får kolla igenom, vi får kolla på din mobil. Ja. Nu. Okej. Okay. Om du öppnar den och helt enkelt lämnar över den till vårt våld. Nu kan vi liksom göra vad fan vi vill. Ja. Okay. Faktiskt, faktiskt. Ska vi se. Radera Instagram-konto. Ja, nej, jag skojar. SMS, vad säger du, känner du att du vill kolla in? Jag är jättetråkig, jag har inget liv. Det är ingen som skriver till mig. Karo bebisen, vad är det här för någonting? Nej, men det är en jättegammal kompis. Jättegammal bekant. Hon kommer bara Någon känd. Någon känd. Vem är det då? Nej, men alltså, det måste ju vara någon på klubben som bara, jag vet inte, men någon känd. Ja, ring det här. Helen, vad har du för namn? Vem är någon känd? Tänk om Marcelo bara, hallå? Jag är stressad nu. Ska jag ta den? Hej, någon känd. Men ingen vill svara på mig. Katastrof. Abonnenten du försöker med. Vad fan? Jag har inget. Jag går in på anteckningar. Vill du gå in och kolla? Oj, anteckningar. Ja. Får man göra det? Eller det finns inget, du har inget val. Vänta, vart är dina anteckningar? Där, ja. Ska vi se, hörru. Igår firade. Ja, det var inte så trevligt. Så, oj! Olika det är de killnamn. Jag har legat med. Hon har legat är det med. Så? Ska vi räkna upp det? 1, 2, 3. Åh, jäklar, Helen. Duktigt. Så det är inte så många. Nej, hur många är det då? Ska vi säga? Det kan vi säga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, va? 18 stycken. 18 stycken. Är det någon man känner igen där? Ja, Sebastian. Sebastian. Viktor. Emil. Kopplar inte. Grekland, det är intressant. Grekland. Ja, ni vet vad som är, man minns ju inte någon känd. Ja, men så här intressant, sen står det Marro och sen står det Marcus. Så är Marcus, är det Marcus, Marcus? Eller för att det är liksom, jag säger inget. Oj, är det? Va? Ja, men jag tänker att man måste vara lite... Eller vänta, över Marra så står det Fredrik. Är det också Fimpen? Nej. Okej, okay. För det, längst ner så står det liksom Fredrik, Marro och Marcus. Det är Marcus. Alltså, jag älskar att snoka runt. Du ska få applåder för att du faktiskt gick med på det här. Det här är power.